Hej hej! Åh nej. Välkomna tillbaka till min kanal här på YouTubes. Det här är Dead by Daylight. Inte Daylight by Daylight. Oh shit, nu är det någon på G här. 4-1 är det här. Den som är en, den mördare som är ute efter oss. Vi är 4 ensamma små vandrare här som ska helt enkelt sätta igång de här generatorerna. Wow, ni gör inte sådär. Jesus, nu kommer jag snart. Och en spelare någonstans är en riktigt äcklig mördare. Oh, det var tur. Det blir quick time events när man ska sätta igång de här. Så man måste akta sig väldigt noga, annars exploderar det och då syns man riktigt jäkla bra för den här mördaren. Nej, sådär. Det var missade en helt där. Det var icke bra, det var icke bra. Vi står klara med den här i alla fall. Det skulle vara bra om vi hade de andra här också. De kanske är ute och trycker på en annan generator. Och hopp! Oh, vad på fisen! Shit, okej, jag håller mig till den här jäveln. Han har... Oh, shit. Shit, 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 shit! Jesus! Han hade just den här låda. Oh, där kommer han. Nej, men du. Mamma mia pizzeria. Där fick han en redig smäll. Kan han klättra upp för trappen där? Nej, men du. Jag drar iväg. Okej, den där ska vi inte... Ska vi inte leka med. Det finns 3 mördare. En i taget då, men 3 olika. En med motorsåg, som är min personliga favorit. Hans specialattack är att han kutar rakt fram med motorsågen. Sen finns det den där jag inte sett så mycket av, som var där uppe. Nu ska vi se, nu borde man ju ta och rädda den där. För nu ser man att nu hänger han upp honom på en krok eller liknande. Då har man chans att rädda honom. Nu ska vi se här. Vart är en annan generator då? Här inne hör jag någonting som håller på att sätts igång. Så här har vi en annan. Så, nu är jag klar. Nu kör vi. Där, nice! Vi klarade det. Det var bara mitt. Åh, nu kommer han ju! Wow! Det här är inte bra. Var tog du vägen då? Var tog du vägen, min kompis? Jag vill inte vara ensam här ute. Oh. Jag körde en match här innan och det var skitbra teamplay då. Vi var verkligen alla, vi var 3 stycken hela tiden som sprang ihop och tryckte igång generatorer. Det gick asbra. Så vi får se om det här verkligen går så jättebra som den förra. Här har vi en. Jag kör. Okej. Okay. Ensam, men de andra borde höra. Där är han. Där är han. Åh nej, shit, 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 shit. Han kanske hörde. Jag såg han borta. Är det en till nu som är skadad? Jag ska klara det helt på egen hand. Nu kommer någon hjälper. Eller nej, det är mördaren! För fan, det är mördaren! Det är mördaren! Han var tyst! Han var tyst! Oh. Har han någon sån här... Han har sån grej så att han inte låter när han går, eller? Det var ju asläskigt! Ja, jag... Jag går tillbaka till den här, tror jag. Åh, där är den. Skapligt. Han är osynlig! Ah, nice! Den har typ Predator... liknande. Grejen med den som är mördaren ser i första person. Och han har väldigt, väldigt dåligt seende. Så det är väldigt svårt att vara mördaren. Och man ser liksom inte några markeringar någonstans. Förutom ifall det då exploderar till exempel då. På de här. Nej, nej, shit! Nej, jag drar. Det där borde ha sett. Ta och gömmer mig här. Alltså den där osynliga mördaren, det var ingen kul grej. Där inne, eller? Såg någonting i huset. Okej, vi går dit igen. Wow, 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 wow. Där är han. All right, du ser inte mig va? Go, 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 go! Ta den här, nu kör vi! YOLO! Oh. Om jag ser mördaren, då drar jag. Nu är det den som ligger ner. Det betyder att man kan gå och rädda den sen snart. Ska bara fixa till lite här. Nu är den upphängd, eller? Ja, där hängdes den upp. Okej, okay, då ska jag gå dit alldeles strax.
Typ nu, jag kan röra mig bort dit nu. Grejen är att mördaren kan ju stå och vänta på att de andra ska komma och hjälpa den där. Vilket gör att det blir jäkligt svårt för en del gånger att hjälpa. Jag är så jävla rädd. Okej, okay. Försöker i alla fall. Jag går runt här. Hej buddy. Hej buddy. Nej, shit, ditt gamla bäverhojt! Din gamla... Oh, jävlar, han har ju... Han lång! Nej, jag bara springer! Okej, nu är det kört. Wiggle! Nej, inte du! Wiggle! Kom igen, Wiggle! Okej. Okay. Jag wigglar allt vad jag kan. Wiggle! Nej, nu hänger jag här. Okej, okay, nu är det upp till de andra. Nu får man att försöka fly här för att det kommer ner spindelben här och ska spetsa mig. Där. Okej, okay, då bara space. Kom igen då, jag ser er där borta. Ni kan väl komma och hjälpa mig? Förlåt om det klickar väldigt mycket nu. Där kommer någon. Ja, hjälp mig. Snälla, det är ingen här. Hjälp mig. Du hinner, jag har jättemycket liv kvar. Inte... Okej, okay, hjälp mig. Nej, men du ska vi springa till rutt. Hör du? Bosse Lasse! Nej, du är körd. Jag är körd. Alla vi är körda. Nu dör jag. Det är lika bra att jag är upp. Okej. Okay. Oh! Ett nytt försök då. Så, nu har vi vänt lite på steken. Nu blir det allvar i leken. Nu är det jag som är mördarino. Ja. Ska vi se om vi kan hitta några offer här. Kommer säkert missa massa offer. Där har vi en. Okej. Du ska inte komma undan min motorsåg. Nu kör vi! Motorsåg deluxe! Come on, bitches! Nej, okej. Misslyckat. Där var du, jag såg dig! Jag kan inte springa, jag får gå så långsamt. Precis som en mördare ska göra. Haha! Det är stilla! Nej! Hör du? Okej, jag tar dig. Nej! Kom nu, din lilla fis. Du är så jävla död. Du är så jävla... Där! Aha! Yes! Så tar vi ett slag till här när vi kommer fram. Där ser jag en annan. Fast fan, de försöker lura mig. Jag tar den här. Koncentrera. En i taget. Även om det är kul att mörda alla. Så ska vi ta en i taget! Haha! Gotcha! Så tar vi dig, vet du. Ska vi hänga upp dig på en krok här, ser du. Här, vet du. Trevlig krok du kan hänga på. Titta inte nu, unga barn. Men nu ska vi hänga upp en människa. Det här är hemskt, okej. Nu ska du hänga. Nu ska du hänga där. Tänka på vad du har gjort. Nu ska vi se här om vi kan få någon annan. Den här. Här håller de på här inne. Här du. Här sitter det någon. Smack! Oj! Du kommer inte ut här. Kolla. Wow. Okej, det var nära. Där, jag ser dig. Grejen med motorsågen är att han springer rakt fram. Han liksom rusar. Som en charger i Left 4 Dead. Det är skitsvårt alltså att... Där kröp du in, ja. Okej, du går ner. Ha. Men... Du vet, jag kommer här. Nej, du var där uppe. I'm here. Nej. Vart tog du vägen? Ja, du var hämtad där. Din lilla luring. Var du hämtad en låda? Åh, förlora dig. Tappa bort dig. Om du inte är här inne. Nej. Men du kanske är här inne! Nej, det är du inte. Där är du! Hörru! Bosse Lasse, tror att du ska komma här och bara... Nej, jävlar! Kom igen, det där förlorar tid på. I see you! Aha, du!
Nej, nej, nej! Vad gör du? Sitter du där och fiser? I hörnet. Dan da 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 da. Jag tror att medan jag bär på den här att jag kan slå de andra också. Vi ska hänga den här borta tror jag. Jag känner hur du försöker vila dig bort, men nej det. Kan du glömma gubbe? Det är så roligt. Det är så roligt där. Jag hör dig. Hör du? Du! Du ser jag skadad. Jag tror att du inte syns. Buff! Och så försöker ni säkert rädda den andra nu, så nu jävlar ska ni få. De har räddat den andra. Okej, nu jävlar ska ni få. Ja, vi hänger upp dig här. Sen ska vi se. Vi kan göra det gamla lockbetetricket. Är det någon som vill rädda den här? Du kom loss! Hur fan gjorde du det? Jävlar! Alltså ni ska inte komma loss från den där! Oh! Oh yeah! Oh yeah! Jag skulle bli en bra mördare. Eller vad ska jag säga? Jag skulle bli en bra 80-tals slasher-mördare. Det är det jag menar. En sån här Jason Voorhees. En sån skulle jag bli. Jag vet alla trick! Jag har sett alla filmer! Nu kommer du inte loss. Så nu ska vi bara... play the waiting game. Kom och rädda er vän. Nej. Nu har du inte så mycket liv kvar då. Men jag tror inte att man kan typ... slå så att de förlorar mer liv. Ja. Alltså jag tycker jag hör någon som springer till det. Men det är ju jag. Där! Du har lite liv. Okej, du klarar det inte. Vi tar den här istället. Dan, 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 dan. Vart är du? Ingen här. Du klarar det inte va? Dog du? Där du! Där blev du uppäten! Nu har jag offrat ännu en kropp till min mästare. Kropp. Jag hör någon här. Det är någon som har väldigt ont. Hör du? Bosse Lasse! Fly inte! Paff! Åh jävlar! De fick mig! Vilken luring! Det var riktigt lurigt. Shit, vilken luring. Pow! Och så tar vi dig. Din kompis kommer aldrig veta vart du hänger. Där du lämnar din kompis! Ja, vad ska det nu då? Jag bara väntar här på att de ska komma tillbaka. De vet säkert att jag gör det här också, så jag står och väntar. Så därför får de inte rädda sin kompis. Men nu är det bara en kvar efter den här. Det är två stycken döda. Nu, jag tror inte att du kommer klara det nu va? Så att jag kan nog lämna dig här. Kan lämna dig. Kan lita på att du blir offrad. Amen. Vad bra. Hej då. Ha det bra. Hälsa mästaren. Ska vi se om vi kan kolla på någon här. Hoppar vi ner här. Okej, en kvar. Där. Du! I see you! Nej, det gör inte alls det. Men jag hörde... Jag såg dig! Jag såg dig nu! Hör du! Stanna! Stanna i lagens namn! Oh, ditt lilla busfrö! Bam, ba, dam, ba, dam, ba, dam, bam! Nu ska du sågas! Du ska sågas! Jag ska sågas! Nej, jag tänker inte gå in där! Haha! Loser! Vart fan tog du vägen? Vart i helvete tog du vägen? Fan också! Är du här inne?
Är du här inne då? Nej! Tänk om jag skulle hitta någon där någon gång. Fan vad grymt det vore. Någon gång. Någon gång så är ni där. Det här är så spännande. Jag vet ju att om jag bara får tag på den där en sista gång nu så jag måste nog röra på mig mer tror jag. Kika runt lite. Den här var på. Eller han har ju svaret för den här. För den var inte igång riktigt. Ska se om vi kan ta oss runt och lura dit den jäken. Man kan nog se typ, oh där såg jag dig. Man kan se på typ kråkorna och sånt ifall de flyger bort. Till exempel nu när jag går nära så flyger de. Så att om det är kråkor som flyger någonstans, då vet jag att då är han där. Hörru du! Fan tog du vägen? Du var säkert i ryggen på mig. Nej men alltså din lilla... Din lilla räka! Det är ju löjligt, jag såg dig nyss ju! Du har liksom vit skjorta! Där, jag ser dig, din lilla buse! Du? Nu kommer du inte undan så lätt. Jo, det gör han. Om jag går upp. Nej, där är du. Okej, nu kör vi. Nej, men alltså, det gör du! Oh, där hade du tur. Smack! Oh, jävla tur du hade. Ska du in där, du? Okej, du går ditåt. Du går rakt fram. Hitåt. Var sprang du sen då? Där är du! Ah, yes! Åh, nu ska jag hitta den där luckan. Åh, vad skönt att slänga ner den där luckan. Luckan som fixar allt. Nej, det är önskestövlar, är det? Ingen jävla lucka. Här är luckan! Nej, jag kan inte. Det vore coolt om man kunde stänga in luckan. Men jag måste hitta en krok innan han lyckas ta sig ur. Ajajaj, jag tror han lyckas snart att kravla sig ur greppet. Nej, där gjorde han det! Skit också! Vart är du nu då? Åh, den här kameran när man... Där, jag såg det. You cannot escape death! Då går vi här. Okej, nu gick jag runt helt i onödan. Vi tar första bästa kroken här. Jättebra krok här borta. Det här har många dött av. Det här är min favoritkrok. Eller en generator. Skit också. Här på kullen! Det blir ultimat! The ultimate krok! Det är vad jag... Nej! Du! Du är bakom mig eftersom du inte är framför mig. Jag kan inte ens tänka mig att... Nej, jag såg dig ju. Nej. Där är du, jag såg honom i skönt andra skåpet. Gick du tillbaka? Din luring, din lurefax. Wow! Hade du inte väntat dig, va? Kan det vara över nu då? Kan det vara? Kan du bara ge dig? Nu ska vi se. Nu går vi till den här kroken här nere. Kommer jag hinna dit då? Snälla. Det är inte så långt bort. Kroken! Kom igen, kroken! Yes! Oh yes! Ain't that fresh! Oh, härligt! Tag hans kropp till evige
Mästaren, mästare. Oh yeah! Merciless victory! Tack så mycket för att ni kollat. Tumma gärna upp videon. Det kommer nog mer. Hej då!